Är det konstigt med skor? Ja, är det konstigt med skor? Vänta, låt mig se. Jag måste tänka. Ja. Ja, det är skitkonstigt med skor på hundar. De flyger ju dessutom av. Du får ju plocka både bajs och skor. Nej. Jag är väldigt snäll och medgörlig och provade det här, men jag kan bara säga så här, min gräns är nådd. Hit, men inte längre. Jag kommer inte sätta på mig de här någon mer. Om du vill ha konstiga skor på dig, fine, jag kommer inte lägga mig i, men jag sätter inte på mig de här någon mer. Bara så du fattar.